Efter allt jävla coronamög är det äntligen dags för vår Felix recenserar-turné. Biljetter till den går att köpa på montefiantonbiljetter.se. Vi kommer komma till 15 olika städer och premiärvisa flera nya recensioner där vi tar oss an våra tittares egna filmer. Dessutom kommer vi ha Q&A med publiken och fanträff efter varje visning. Så köp en biljett på montefiantonbiljetter.se så ses vi på turnén. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Vet ni vad jag saknar mest av allt? 70-talet. När all inredning var antingen bajsbrun eller spygrön, när man kunde slänga in några frysta räkor och Campbells tomatsoppa i sin kalasugn och bjuda in alla vänner på kompisfest. Och det fanns ammoniak i precis allting. Verkligen precis allting. Ajax allrengöringsmedel med ammoniak plus. Den nya tillsatsen ammoniak plus. Det går bra med en blandning av tvålflingor, vatten och ammoniak. Med ammoniak plus. Ajax fönsterputs har ammoniak istället. Vad fan är grejen med att folk hypade upp sig över ammoniak? Nu kan du få ditt hem och lukta bokstavligt piss. Men åh, vad trevligt! Svensk film hade också något av en guldålder. Ingmar Bergman gjorde en ny film nästan varje år. Roy Andersson gjorde sin filmdebut. Astrid Lindgrens Pippi Långstrump, Emilie Lönneberga och Bröderna Lejonhjärta filmatiserades. Och Bo Widerberg gjorde den ursprungliga Beck-filmen Mannen på taket. Men under den här polerade ytan fanns ett annat, mindre städat filmsverige där den stora trenden var exploitation-film. Exploitation tycker jag är en av de mest intressanta genrerna som finns. Det här är filmer som ofta gjordes med väldigt låg budget och av okända filmskapare som försökte göra det som etablerade filmer sällan ville eller vågade, nämligen bryta mot varenda tabu som fanns. I exploitation-filmer ser man drogmissbruk, prostitution, överdrivet våld och en jävla massa naket. Eller för att citera Daniel Emmisari: blod säljer, blod och tutt. En subgenre var också blaxploitation, som var filmer gjorda av svarta amerikaner för andra svarta amerikaner. Ofta med nära noll budget, men en jäkla massa passion. Det finns många guldkorn i den här genren, och en av de bästa är Dolemite från 1975. Man, move over and let me pass, for they have to be pulling these hush puppies out your motherfucking ass. Just Dolemite har fått en liten revival tack vare Netflix-filmen Dolemite Is My Name med Eddie Murphy, som är en riktigt jävla bra film. Men ingenting klår den största hyllningsfilmen till Blaxploitation som någonsin gjorts, nämligen Black Dynamite. But it's time for Bullhorn to get up in that ass! Wah! Jag hade velat göra en video om bara den här filmen, och det kanske det får bli någon gång i framtiden, men tills dess, se den. Det är det enda jag kan säga. Exploitation-filmer gjordes världen över, och även om det främst var i USA, så kom det också en hel del från Sverige. Väldigt mycket av det är bara dåligt förklädda porrfilmer, som Baksmälla, Fäbodjäntan och Dagmars heta trosor. Japp, det finns på riktigt en film som heter så. Ofta hade de här filmerna en extremt tunn story, och det största syftet var med att sälja en ultralökig komedi med lite snygga brudar. Och då menar jag inte så här som det kan se ut idag. You don't remember me, do you? It's been a long time since I needed a babysitter. Utan mer så här. Ja, uppdelningen mellan vanliga filmer och påfilmer som vi tycker är självklara idag var inte riktigt en grej på den här tiden. Filmen vi ska kolla på idag heter Thriller, och det är en svensk exploitation-film som skiljer sig från mängden. Inte bara för att den är, citat, den roaste hämndfilmen någonsin, utan för att det citatet kommer från Quentin Tarantino, skaparen av Kill Bill, Once Upon a Time in Hollywood och Inglourious Basterds. Japp, Thriller är en av Tarantinos stora inspirationskällor, och det märks tydligt att han snott en del härifrån. Thriller tillhör en subgenre inom exploitation-filmer som kallas för rape and revenge, alltså filmer som handlar om tjejer som blir våldtagna och sen bestämmer sig för att hämnas på sina förövare. I det här fallet handlar det om en tjej som heter Madeleine som blir indragen i prostitution och sen skjuter ihjäl alla som förgripit sig på henne. Så ja, det här är riktigt jävla mörk skit. Men frågan är hur illa det faktiskt är. Många filmer som man tyckte var hemska förr är ju jäkligt tama när man kollar tillbaka på dem nu. Visst, filmen blev ju totalt bannlyst i Sverige efter att den hade haft premiär på filmfestivalen i Cannes. What the fuck? Men så illa kan det väl inte vara? Okej, jag ångrar allt jag sa. Låt oss börja glo på Thriller, en grym film. Och på riktigt, det finns vissa bitar i den här filmen som är riktigt jävla mörka, så kolla på egen risk. Filmen börjar med en liten tjej i gul klänning som springer i en park och plockar löv.
Så fint och fridfullt. Så fridfullt att det knappt hörs någonting alls. Ja, men titta, där är ju hennes morfar också. Ja, men vilken fin liten stund de har bara de två. Vänta lite, varför blinkar han så där? Vad fan är det som händer? Okej, det här blev mörkt som fan jävligt snabbt. Nej, det var tydligen inte hennes morfar, utan en äcklig gubbe som våldtar henne. Big yikes på den inledningen alltså. Och det här är bara första scenen, you guys. Men sen är det ju exploitation vi kollar på. Halva poängen är att chocka tittaren så mycket och så tidigt som möjligt, så att man inte kan göra annat än att kolla vidare. Med tanke på vad som händer senare i filmen ska vi nu vara glada att detta hände mer eller mindre off camera. Polisen dyker dock upp direkt efteråt och tar gubben. Och sen syns han aldrig till igen i filmen. Det här övergreppet gör att den lilla tjejen Madeleine slutar prata. Och vi klipper sen till typ 15 år senare. Madeleine bor sina föräldrar på landet och hon är fortfarande stum. Man undrar verkligen hur hon kom fram till att huvudpersonen i filmen inte skulle ha en enda replik. Jag tycker du är perfekt för rollen. Du ser ut exakt så som jag tänkte med Madeleine. Och du får till kroppsspråket riktigt bra. Du kan ju testa några repliker kanske. Ja, du, jag fick faktiskt en briljant idé. Madeleine, hon kan inte prata. Det är ett spännande grepp. Madeleine spelas av Kristina Lindberg, som var med i många såna här sleazy filmer på 70-talet. Inte bara svenska, utan tydligen också tyska och japanska sångfilmer. Dessutom började hon sin karriär som nakenmodell redan i gymnasiet. Så ja, det var ju en annan tid då, va? Jaja, Madeleine går i alla fall runt fullt sminkad och mjölkar kor och klappar kaniner, som man ju gör. Men då dyker hennes pappa upp. Och ja, det är hennes riktiga pappa den här gången. Det är bäst att du skyndar dig på nu så att du hinner med bussen som går 4:00. Vad fan är det här för vinkelval? Det känns ju verkligen som att det här ska vara ännu en creepy gubbe som utnyttjar henne. Men det är bara hennes pappa, så varför valde de den här vinkeln? Hon missar dock bussen till vad fan hon nu skulle göra som de aldrig nämner. Men vilken tur hon har, för en trevlig ung man stannar och erbjuder henne lift. Kan du ge mig ett enda argument varför du inte skulle följa med mig till stan? Ja, kanske för att du ser ut som att de tagit de 100 värsta duscharna i världshistorien och smält ihop dem till en och samma person. Köper man också på ett av stans läckraste åk och så saknar man ändå det viktigaste. En tjej åka omkring med. På riktigt, har ni någonsin sett en mer sliskig människa? Han ska ju se ut som en sliskig pimp, men han lyckas verkligen lite för bra med det. Det är som att han föddes för att spela den här rollen, och det är inte en roll man vill vara född för att spela. Enligt en intervju med Kristina Lindberg så var skådespelaren Heinz Hopf som spelar Sliskmeistern här hur trevlig som helst i verkligheten, och raka motsatsen till hans karaktär. Tur det, men man kan fan inte tro det när man ser honom här. Jag kom med på den här kärran idag, skön. 3000 GT. Ja, och den har ju till och med säkerhetsbälte. Nytt och spännande på 70-talet. 0-100 på 8,5. Det måste vara 8,5 minut han menar, för då tar de fram till kvällen och kommer in till stan. Han parkerar mitt på vägen och de går in på en restaurang. De käkar flamberad stek och dricker champagne och Sliskmeistern försöker allt han kan för att bli ännu äckligare för varje sekund som går. Jag tycker det är jätteskönt med tjejer som inte snackar så mycket, men du slår ju världsrekord. Fan, tänk om det är det hon försöker göra. Jag har inte pratat på 15 år, fan, snart kommer med i Guinness världsrekord. Men du pratar ju nu. Fuck! Efter middagen hänger hon med Sliskmeistern hem. Fattar verkligen inte hur hon inte har sprungit för livet typ 3 gånger om vid det här laget. Här har vi också gräddan av 70-talets fininredning. En helt orange soffa som ser ut som en massa bussäten som satts ihop, omålade furuväggar och en lampa som ser ut som en optisk illusion. Tyvärr har han inte sådana där skåp med utbytbara luckor, men jag kan ha överseende med det ifall han har en bajsbrun toalett. Snyggt! Han bjuder henne på salta pinnar och vin. Vilken kombo. Vinflaskan sitter också fast i någon korg. Alltså hela 70-talet, vad fan rökte ni? Han har dock lagt någon date rape-drog i vinet och Madeleine slocknar direkt. Ja, hej, det är Tony. Nytt objekt, 50 kilo, helt ovan. Hur fan bara vet han att hon väger 50 kilo? Han måste ju ha ett sjukt ögonmått. Kan du komma upp med dosen omedelbart då? Hon sover djupt nu. För ändå ger de att de är bra på att skapa skurkar som han verkligen hatar. Han skojade inte heller om att snubben han ringde skulle komma omedelbart. Detta är klippt som att det går i realtid. Och det tar inte ens 40 sekunder från att han la på luren till att snubben dyker upp. Han måste ju nästan varit i samma byggnad, så varför behövde pimpen ringa? Och dessutom, vad fan är det här? Jag tänkte först att det var någon gammaldags hålslag eller något. Men det har ju en sladd. Är det en extra telefon? Om någon vet vad det är, skriv i kommentarerna, för jag vill verkligen veta.
Snubben som kommer dit injicerar henne med vad som ska föreställa en heroinlösning. Och om ni tycker att detta ser för verkligt ut för att vara fake, så är det för att det inte är fake. Alltså, de knackar inte bokstavligt ner henne, men de körde in en saltlösning i hennes blod. Så här snackar vi verkligen om att ta offra dig för filmen till en helt ny nivå. Hon sover i flera dagar och hon vaknar upp helt förstörd. Sliskmeistern försöker få henne att skriva under vad som senare visar vara ett brev till hennes föräldrar om att hon inte tänker komma tillbaka. Jag vill inte läsa, skriv under bara. Men hon vägrar och försöker fly. Vad fan är du på väg? På tal om sånt de inte fejkat, så blir hon slagen här på riktigt. Regissören ville att allting i filmen skulle kännas äkta, till och med misshandeln. Så det är antagligen därför det ser ut som att sliskmannen håller igen ordentligt här. Men ja, big fucking yikes på den alltså. Han går till kryddskåpet där han har allt sitt dödsknark och injicerar henne igen. Återigen, detta är bara någon random skådespelare som trycker in en spruta i någons blodkärl. What the actual fuck alltså. Efter att hon varit utslagen i flera dagar till förklarar han läget för henne. Du har blivit beroende av heroin. Det är det hårdaste narkotika som finns. Nej. Den hårdaste narkotikan som finns är faktiskt Dr. Pepper. Har ni druckit det? Alltså man kan ju fan inte sluta. Inte spons. Efter ytterligare en dag hittar hon en kopia av brevet sliskmeistern skickat till hennes föräldrar i hennes namn. Jag vill aldrig se er. Dock, det här känns ju som något som föräldrarna borde se igenom. Dels för att det är skrivet på skrivmaskin och bara signerat av Madeleine, vilket är suspekt redan där. Och dels för att det är väldigt out of character för Madeleine. Går de då till polisen med brevet så är det ju bevismaterial mot sliskmannen ifall de får tag i honom. För hans fingeravtryck finns ju på det, men det gör de aldrig. En annan fråga är ju också, varför finns ens den här kopian? Han skrev ju brevet på skrivmaskin, så då måste han ju också ha suttit och knackat ut kopian för hand. Men varför skulle han göra det? Han behövde ju inte kopian egentligen, och Madeleine hade aldrig upptäckt vad han skrivit om han inte gjort det. Det märker ju ingen sens. I alla fall, Madeleine börjar nu inse att hon är fast här som prostituerad. Sliskmeistern visar rummet där hon kommer att spendera sina dagar, och hennes första kund dyker upp inte ens en halv minut senare. Hej, Sötnos. Klar du nu? Hon ger sig dock inte utan att först klösa sönder snubbens ansikte. Nailed it! Sliskmeistern blir rasande. Och nu kommer vi till en scen där vi på riktigt inte ens kan visa det värsta på YouTube. Ni minns att hon har en ögonlapp på omslaget? Well, shit's about to go down. Sliskmeistern hoppar på henne med en skalpell och skär sönder hennes öga. När jag såg den här scenen första gången tyckte jag det var riktigt övertygande specialeffekter. Det är bara det att det kanske inte är specialeffekter. Det verkar nämligen som att ingen i produktionen fick veta exakt hur den här biten spelades in. Men ryktet sa att regissören kände en snubbe som jobbade på ett borrhus. Och på något sätt lyckades han få honom att gå med på att de skulle filma det här på borrhuset med ett riktigt lik. En tjej som hamnat där efter att hon begått självmord. Så ja, vad fan ska man ens säga? Det är så jävla mörkt att tänka på. Det är liksom bara några steg ifrån att vara en jävla snufffilm. I alla fall, efter det här så inser Madeleine att hon inte har något annat val än att bli prostituerad. Hon börjar direkt ta emot kunder och den första vill ha en massa nakenbilder av henne och kastar runt henne som en leksak. Hon träffar dock en annan tjej som heter Sally som också är fast där. Sally spelas av Solveig Andersson som var med i Skräcken och tusen ögon som vi recenserade för länge sedan. Stackars du. Wow, inte särskilt mycket känsla där, nej. Vissa dagar, va? Man äcklas och man vill bara dö. Det enda som håller en uppe är behovet av knark. Fan, ord att leva efter, am I right? Sally försöker ta sig därifrån genom att samla ihop pengar tills hon har råd att flyga till Schweiz där de har en avgiftningsklinik. Något som typ inte fanns alls i Sverige på den tiden. Och efter att hon droppat all den infon från ingenstans klipper vi direkt till någon sonkig snubbe i Kalanka-kalsonger som dykt upp. Och nu jävlar blir det att lägga in Bamse överallt för att videon inte ska bli nedtagen. Det är ju grafiskt nog så det räcker redan, men det är inte slut här. Ja, de har på riktigt extrema close-ups när de har sex och det här är långt ifrån enda gången i filmen. De visar liknande klipp 5-6 gånger och alltid extremt inzoomat. Och den främsta anledningen till det är att det här inte är samma skådespelare som vi precis såg, utan något par som kallade sig för Romeo och Julia, som åkte landet runt och hade sex inför publik, som regissören passade på att filma. Skådespelarna fick inte heller veta att de här klippen skulle läggas in, för hade de vetat det skulle de kanske inte ha gått med på skiten. Så ja, kan ju säga att det var lagom kul första gången vi såg den här filmen.
Okej, helvete. Vad händer med att göra grejer off camera? Kom igen. Snälla. Nej, det kommer man nog fortsätta vara så här. Mm. Ja, men jag som tänker gå och se något sånt här på bio. På bio det så här. Det var awkward alltså, riktigt. Ja. Det är awkward, bara kolla på det så här hemma. Ja. Ah, ja. Efter att de där bilderna frätts in i våra näthinnor får vi se att Madeleine fått brev från sina föräldrar. Du var vårt allt. Nu har vi ingenting att leva för längre. Adjö. Och i scenen efteråt har Madeleine åkt hem för att träffa dem. Ursäkta, men va? Hur fan har hon tid att göra detta? Måndag är du ledig. Jaha, men då makar det ju faktiskt ännu mindre sens. För varför skulle han släppa iväg henne varje måndag? Han har ju lagt så jävla mycket energi på att skriva de här breven och försöka få föräldrarna att tro att hon har övergett dem. Det makar ju ingen sens. Men annars kan man ju inte få till den här scenen ju. Nej, men skit i det då. Ja, Madeleine dyker upp i en helt ny outfit. Hon har till och med bytt ögonlapp så den ska matcha hennes klänning. Men det är redan för sent. Hon ser hennes föräldrars kistor bäras ut ur huset. Man undrar ju verkligen ifall de här gubbarna visste vad det var för film de var med i. Oh, vad trevligt att vi ska vara med i en film. Jag ser fram emot att se premiären sen. Ah, nej, det behöver ni nog inte göra. Bara ta lönen och stick härifrån och tänk aldrig på det igen. Det är mitt bästa tips. Det verkar också som att föräldrarna dog av förgiftad mjölk. Det verkar ju hemskt underligt att bara de skulle bli förgiftade. Så många människor som köpte mjölk den dagen. Så antingen har de begått självmord eller så är det pimpen som förgiftat dem. Och fan, de har ju bara snott det här från lille Bengt. Jag vill ha som döda dina föräldrar. Jag vill ha som lade gift i deras mjölk. Nej! Efter begravningen går hon till kyrkan. Gud, mina föräldrar är döda. Mitt liv är förstört. Vad ska jag göra? Leta upp han pimpen och bara fucka han. Okej, tack Gud. Det är efter detta som Madeleine bestämmer sig för att hämnas på alla som förgripit sig på henne. Men för att kunna göra det måste hon lära sig att slåss. Så hon går till en judoklubb. Fattar jobbigt att behöva städa upp efter varje träning här. Alla går ju dessutom barfota. De måste ju ha typ sår över hela fötterna. Nu får vi ett montage där hon tränar på judo, prickskytte och köra bil. Saker hon bara kan göra eftersom att pimpen av någon outgrundlig anledning ger henne ledigt varje måndag. Allt detta blandas också upp med att hon knarkar och ännu fler explicita sexscener. Jag fattar tanken här. De visar å ena sidan hur hon förnedras och å andra sidan hur hon bygger upp sig för den här hämnden som hon ska utföra. Men behövde ni verkligen? Alla de här explicita sexscenerna fyller noll syfte. Ni kunde fått fram exakt samma poäng utan att bokstavligen trycka upp någons röv i vårt ansikte. Man kan ju praktiskt taget lukta på fisarna liksom. Det är verkligen... Alltså herregud. En av kunderna är, och håll i hatten nu, en kvinna. Det var ju ändå lite progressivt för den här tiden va? Även tjejer köper horor liksom. Det kanske var på grund av detta som de blev totalförbjuden i Sverige egentligen. Ja, det här med att ni ska ropa ögat på en död tjej, det var inte så jävla farligt. Men en kvinna som är lesbisk! Ja, det var det värsta jag fucking hört. Till slut har hon snott alla vapen hon behöver och samlat ihop tillräckligt med pengar för att köpa en bil. Och har samlat alla pengarna i en sån där loppiskassa. Varför? Jag vet inte fan. Men också, varför skulle pimpen låta henne ha så här mycket pengar? De visar flera gånger att det är hon som får betalt, så jag antar att hon sen ger en andel av det till pimpen. Men i verkligheten brukar väl det vara tvärtom. Pimpen tar alla pengarna och de utsatta tjejerna får bara behålla så lite som möjligt just för att de ska vara ännu mer beroende av sin pimp och inte kunna fly. Jag trodde inte jag skulle kritisera den här filmen för att den inte var hemsk nog, men ja, här är vi nu! Den bästa biten i montaget är dock detta. Wow, är det där hur du övar på judo? Det är verkligen en 10-åringsbild av hur kampsport går till. Man bara säger heja och slår lite coolt va? Efter ett nästan 15 minuter långt montage så är det som får droppen att rinna över för henne att Sally flyttat. Förresten du, Sally har flyttat. Så hon kommer inte tillbaka mer nu. Fick något jobb i Beirut. Ja. Han kan inte ens sälja den lögnen för sig själv. Nej, Sally har blivit skjuten i huvudet och dumpade i diken någonstans. Och sliskmannen har inte ens ansträngt sig för att dölja det. För 5 sekunder senare går Madeleine in i Sallys rum och ser blodet. Nej, jag förstår att hon ville flytta så som det ser ut här inne. Mm, ketchup. I alla fall, Madeleine hämtar nu vapnen och bilen. Nu jävlar är det dags för hämnd. Det är 40 minuter kvar av filmen och jag misstänker att det kommer vara non-stop slakt härifrån och framåt. Gillar också hennes väska har en massa fickor som är perfekt anpassade för hagelpatroner. Var det en vanlig grej då eller vadå? Oh my god, har du sett senaste väskan från Dior? Man får fan plats med 32 skott i den. Den första hon letar upp är snubben med Kalle Anka-kalsongerna. Ja hallå, skulle det gå bra om jag typ dödar dig? Ja visst.
ändå rätt satisfying att se. Den sista halvtimmen lyckas vara både den mest actionspäckade och den segaste delen av filmen. Och det är till stor del för att varenda dödsscen är i slow motion. Det hade ju varit okej ifall det var lite slow motion i varje sån här scen, men nu är det verkligen slow motion hela tiden. Den roligaste biten här är när han skjuter en av pimpens lakejer som såklart står framför en lägligt uppställd vägg av tomma lådor. Polisen dyker upp och hon skjuter dem också, trots att de inte gjort något. Sen snor hon deras bil och drar ut på biljakt efter faktiskt ingen alls. Hon bara kör som en galning ut från stan och eftersom att bilar i filmer kan sprängas så fort man rör vid dem så blir det en massa explosioner. Alltså det här är som taget från något Mr. Bean-avsnitt. Den där var ju inte ens i närheten av att köra av vägen. Det är så uppenbart fake, men det gör det också bara roligare. Sen är det inte så jävla real som de tänkte att resten skulle vara, så att det går inte riktigt ihop. Tydligen så filmades den här biten också i slow motion, men de valde att visa den i vanlig hastighet. Tacka fan för det, för fatta hur jävla seg biljakten skulle vara annars. Aja, så efter att ha kört en bra jävla bit, bara vänder hon om och kör tillbaka. Ursäkta, men va? Hon drar ut till Saltkråkan eller vad fan detta är för ställe, där Sliskmeistern tydligen gömt sig. Ingen aning om hon fick veta det, men whatever. Fan, det gick snett i livet för tjoven alltså. Sliskmeistern lyckas dock fly. Och direkt efter det ska hon skicka ett brev. Ah, just det, jag glömde skriva till gammel moster Lilian att jag kommer på fika den 27. Bäst jag fixar det. Nej, det verkar som att hon skriver till pimpen och säger var de ska mötas för en sista strid. Nu ska hon verkligen få se på fan. Nu ska du fucking dö. Ja, vad är den sista repliken då? Var fan är pengarna någonstans? När han dyker upp till duellen som ska hållas på någon random slätt så har Madeleine gillrat en fälla åt honom. Lägg från det bössan nu. Madeleine. Hörru. Man vill ju fan bara döda honom mer varje gång han öppnar käften. Hon lägger ner sitt vapen. Jävla luder! Jaha, det var lite underväldigande. Jag trodde fan de skulle spränga stengärdet så det flög stenar överallt, men det var väl K-märkt eller något. Madeleine gräver sig ner honom och täcker honom med stenar, letar upp en häst från ingenstans och använder en snara för att dra huvudet av honom med hästens hjälp. Ändå ett satisfying slut, även om det är jävligt långsökt får man säga. Aja, sen kör hon iväg och filmen är slut. Så det där var Thriller, en grym film. Och då menar jag inte att den var grym som att det var bara en grym film, utan... Jag kan inte direkt säga att det här är en bra film, men det är ändå bland de mest intressanta jag sett på länge. Delvis bara för att det var en av filmerna som inspirerade Quentin Tarantino när han gjorde Kill Bill, och delvis för hur sjuk den ändå kan vara. Både med grafiska sexscener, eller ärligt talat porrscener, och bitar som när de hugger Madeleine i ögat. Men lever den upp till hypen? Nja, det utlovade extrema våldet var kanske extremt för att vara Sverige på 70-talet, men sett på vilken genomsnittlig actionfilm som helst så får du se mycket mer grafiskt våld. Det shock value filmen har ligger just i porrscenerna och scenen med ögat, och ärligt talat tillför inget av det något av faktiskt värdet i filmen. Man hade kunnat få fram exakt samma sak utan att visa det på det här sättet, och ja, utan att fucking skära ett lik i ögat. Men å andra sidan hade ju filmen inte haft sin kultstatus om det inte vore för den här typen av grejer, så enligt regissören så fanns det kanske en poäng med det ändå. Men jag håller inte med. Skulle jag rekommendera den här filmen? Om man gillar exploitation och vill veta mer om de mindre kända delarna av svensk filmhistoria, absolut. Men annars, absolut inte. Vissa exploitationfilmer kan vara roliga att se även om man inte bryr sig om genren i övrigt, men detta är inte en av dem. Är det en klar svaghet filmen har så är det hur långsam den är. Den har ofta ett rätt okej tempo och man får ha överseende med att den gjordes under en period då filmer generellt bara var långsammare. Men det finns också scener som enkelt kunde gjorts mycket effektivare. Som när Madeleine visar upp alla sina vapen och man får se henne plocka fram skott och ladda gevär och pistol i realtid. Eller montaget där hon tränar för att kunna utföra sin hämnd som var i 15 minuter. Och framförallt alla slow motion bitarna. Visst, slow motion var nytt och häftigt och funkar ju till viss del som ett stilval eftersom att man verkligen får se alla skurkarna dödas i detalj. Men när man ser den sjunde random tjummen dö i ultrarapid är man rejält trött på det där greppet.
En sista grej som känns som en stor miss är att gubben från inledningen aldrig syns till igen. Man kan ju tro att det är för att han åkte in i fängelse och de slängde bort nycklarna. Men nej, han blev frisläppt. Gubben som våldtog henne, han gick fri här. Det är ju sinnessjukt till att börja med. Men varför är inte han en av dem som hon hämnas på senare i filmen i så fall? Det är ju öppet mål och det hade verkligen knutit ihop filmen. Det är ju på grund av honom som allt gick åt helvete för Madeleine. Och hade hon kommit tillbaka och dödat honom så hade det varit som att hon äntligen tagit sig tillbaka till den hon var då. Hon hade kanske rent av kunnat börja prata igen. Men istället bara glömmer de bort att han ens funnits. Det var väl viktigare att hitta något borhus och smygfilma på, antar jag. Men någons kuk har ju fastnat i kameran i flera av bilderna så filmen får 10 av 10. Den bästa biten i montaget är dock detta. Så visar det bara röven där i. Det är dock detta. Den här rövbilden, den är bra.